Velkommen, Conny Andersson, igjen til Vei TV. Takk så mye. Jeg var her i går i Stockholms tingsett i andre målet. I dag var siste dagen. Og vi ville bare kanskje gi en kort bild til alle snelle som har tittet på intervjuerne tidligere og brytt seg om og vært hos Anna Bravilius på hennes blogg også. Ja. Hva tycker du, hva som har hänt och vad man kan säga idag? Ja, den här dagen var en väldigt, väldigt kraftfull dag tycker jag. Med väldigt, väldigt trovärdiga vittnen som gått till stöd för mammans åtgärd att med nöd föra sin son till säkerhet. Och vi har hört idag en doktor som verkligen gör ett kraftfullt intryck och berättar detaljer om mötet med den här pojken, om skadorna och också vad pojken berättar. Vi har också och det var efter att Uppsala tingsrätt kom med den negativa vårdnadsdomen att pappan ska få ensam vårdnad. Ja. För exakt. Det var viktigt i nödargumenteringen att man gör inget domstolstrots utan det har hänt hemska saker efteråt och då måste man agera. Ja, exakt. Och dessutom så framkommer ju också att socialtjänsten har ju uppmanat mamman att misstänker hon brott och övergrepp mot sonen, då ska hon hålla sonen hemma. Skydda honom. Skydda honom med också. Ja, exakt. Så det, jag tycker det här var en väldigt, väldigt bra dag idag. Det var väldigt, väldigt tydligt. Och jag känner ju spontant, finns det tillräckliga skäl för åtal mot mamman? Jag starkt ifrågasätter åklagarens bedömning att han ens har faktiskt väckt åtal. Och än mer varför han har hållit henne häktad under den här tiden. Det framkommer nu också att mamman här har inte fått haft någon kontakt med sin son under 2 månader. Och det är fruktansvärt. Ja. Jag frågar åklagaren idag, stämmer det att du har samtidigt lagt ner för undersökningen mot pappan? Och då säger han först ingenting, det tog jättelång tid i svaret. Och sen sa ja. Ja. Och då var min nästa fråga, tycker du inte att du är jävig? Nej. Tack. Men jag tycker han är jävlig i 2 hänseenden. Dels är det så starka intressemotsättningar mellan mamman och pappan. Och dels, hans åtal bygger ju på att pappan är rentvått på något sätt. För då är det svårt att åberopa en nödsituation. Och då har han ett extra intresse att låta honom gå fri. För att få igenom det här åtalet mot mamman. Alltså nu gäller det egenmäktighet med barn. Men jag som jurist, jag har mer än 30 års domstolserfarenhet från Tyskland och Sverige. Jag har hört alla 4 läkare nu under de här domstolsdagarna. Minst 2 av dem hördes ju också i Uppsala. För mig är det såklart att man måste åtala den här pappan. Han är starkt misstänkt för pedofili. Ja, det är så uppenbart för oss alla. Salen var ju fylld idag med många människor som var till stöd för mamman här. Och vi alla blev ju förfärade över den här övertygade bevisningen av att verkligen pojken har blivit utsatt. Och åklagarens invändningar är ju att det är mamman som har påverkat sonen. Och alltså, att han för en sån, vi kan säga, lögnaktig argumentation när det är faktiskt att när de här läkarna berättar om att det är sonen som berättar att det är pappa som gör övergrepp, som drar i snoppen och onanerar med mera med mera, och det är pappan som slår, det är pojken som säger det. Så han är, jag upplever honom som väldigt jävig, den här åklagaren. Och det är skandal att han också har hand om, precis som du säger, utredning mot pappan. Han har både alltså på pappan och mammans utredning. Ja. Det här, och jag tycker det borde vara pappan som sitter på den åtalades bänk och inte mamman, om man nu avvägar. Och det har ju inte kommit fram någonting där mamman har gjort något fel med barnet. Nej. Och pappans advokat sa i sammanfattningen ingenting om att pappan inte har gjort någonting. Nej. Bara att
mamman har diktat upp det. Mm. Men det är inte samma sak. Nej. Det är bra analys du gör där. För att det där är ju hur människor kan reagera utifrån anklagelser. Precis. Ska se här. Sen. Så, ja. Ja. Jag har så mycket muskler där. Ja. Spränga bort mycket. Och hur han reagerar på anklagelsen, det är att han undviker faktiskt att reagera på anklagelsen. Ja. För att en människa som känner sig anklagad och falskligen anklagad blir ju upprörd, blir rädd, ja. Blir kränkt. Blir... Titta på vittnen som anklagar. Ja, han precis. Tittar aldrig upp, han bara skriver. Titta. Han behöver inte skriva upp på sin dator. Nej. Allt tas ju upp med ljudband. Ja. Jag trodde först när jag kom och inte kände någon att han var biträdande jurist och pappans advokat. Ja. Ja, absolut. Pappan var han som inte deltar på något sätt emotionellt. Han är liksom helt... skärmat av sig. Det sa hon också i sin plädoyer. Han har skärmat av sig. Ja. Och jag ser också en tydlig kan man säga, strategi under den här rättegången. Det är att åklagaren använder mycket känslomässiga argument för att just misskreditera mamman, för att höja pappan. Och åklagaren har inte tagit fram något vittne eller något bevis eller någonting annat alls. Annat än att han nu mot slutet av dagen vill framhävda att, att kvinnan, mamman, ska genomgå en P7, det vill säga en mindre sinnesundersökning. Och det här är också ett sätt för att verkligen att misskreditera mamma. Ja, för hon har under sina tal som hon höll i rätten inte givit det minsta intrycket att vara sinnesrubbat eller sinnessjuk eller någonting. Hon var klart och tydligt och vettigt och logiskt med sina argumentationer. Mm. Så jag tycker det är väldigt otrevligt och negativt och oetiskt av åklagaren att kräva en sån undersökning. Absolut. Snarare tvärtom. De här fantastiska vittnena som vi har hört idag, de har ju varit väldigt tydliga med att mamman har varit kärleksfull. Hon har varit väldigt tydlig, konkret med tidpunkter och händelser och gjort ett väldigt, väldigt intryck på de här professionella läkarna som har kommit hit också. Mm. Och vad sa domstolen om hans krav om paragraf 7-undersökningen? Ja, just det. Efter att domstolen bad om en överläggning, vi fick gå ut ur domstolen här nu, vi har precis kommit ut ifrån domstolen, så samlades rätten igen och vi var inne där inne. Och då säger rättens ordförande angående paragraf 7, då säger han att den avslås. Och vad det gäller häktningen så säger han att med omedelbar verkan så ska hon sättas fri. Så mamman är nu fri och vi alla blev ju väldigt, väldigt glada. Det var en väldigt, väldigt fin stund där vi alla har engagerat oss i det här. Och det indikerar att hon i alla fall inte får någon fängelsedom. Ja, precis. Och förmodligen också blir helt frikänd. Ja. Jag var mycket nöjd med ordföranden. Mm. Imponerad att hon var mycket påläst i fallet så att hon ibland kunde man bättre än försvarsadvokaten. Exakt. Det hedrar henne väldigt mycket att hon tog sig den tiden. Ja. Och jag tycker också det är bra att det var en kvinna som var ordförande. Jag tycker det också. Hon var jätteprofessionell och visade ganska lite egentligen uttryck vad hon tyckte och kände. Men hon hade ett hjärta tycker jag. Hon hade en respekt och hon höll också hela rättssalen med respekt. Och jag tyckte också det var fint även med åhörarna. Hur de inkluderade att de skulle vara en del i det här. Och hon informerade mycket om just vad som händer. Det var också intressant. En åhörare fick gå ut idag för hon blev så upprörd över barnets advokat. Ja. Och vad heter hon igen? Jag kommer inte ihåg hennes namn. Jag kan skriva det i texten sen. Ja, just det. För Schlaug eller Schaup. Schaup, ja. Det fanns ju inget i fakta i det här målet där pojken hade sagt jag vill till pappa. Det var hela tiden att det kom fram han vill till mamma. Mm. Och om han nu, hans intresse är att komma till mamma, då är det inte bra om han hamnar i fängelse. Nej. Då hade jag pläderat på ett helt annat sätt. Ja. Så jag tycker inte att det var pojkens intresse. Nej, den här barnets advokat som du mycket spontant reagerade över frågade om hon faktiskt företrädde pappan. Det visade sig att det var ju helt sant. Fast hon var ju barnets advokat.
hon var ju ständigt negativ mot mamma. För det lyfte inte alls fram vad som var intresset för just barnet, utan hon var mer på åklagarsidan att försöka slå sönder trovärdigheten för mamman. Och det är ingen annan som har vållat så mycket upprördhet på åskådarbänken som hon. Nej. Inte ens åklagare. Det är skandal. Ja. Jag tycker att det är helt otroligt. Omoraliskt, och det är hennes advokatetik tycker jag att man ska kraftfullt ifrågasätta om hon ska få fortsätta och få sådana här viktiga uppdrag. Ja. Det är beklämmande. Det är verkligen beklämmande, ja. Men resultatet av dagen är bra. 29 maj kommer domen. Ja, vi ska följa. Ja. Och jag förväntar mig att de här krafterna, mörka krafterna nu som har varit ute efter mamman, att de kommer kanske att omgruppera. Kanske hitta nya angreppssätt. Så vi får vara beredda på det också. Att de har ju nog inte gett upp. Men idag ska vi fira, tycker jag. Ja, definitivt. Och absolut. Det första jag kommer att göra när jag har lite tid, att jag läser in mig på vårdnadsdomen för Uppsala tingsrätt. Ja. Mm. Som jag bedömer som totalt skandalös utan att ha läst den. Därför de minst två läkare som jag hörde nu i dagarna var så tydliga att jag hade som domare då sagt okej, kanske mamma gör fel, kanske pappa gör fel. Barnet ska till en tredje person, men att ge ensam vårdnad till pappa, det överstiger mina förmågor. Nu vill jag lysläsa den då. Och varför har man inte fått prövningstillstånd där? Det är också märkligt. Det måste ju hovrätten också ha gjort fel. Och det är några namn här, några enskilda tjänstemän som dyker upp, har vi märkt under dagen här. Och det är också ett misstanke mörker över de här enskilda tjänstemännen som man behöver faktiskt undersöka. Vad har de för agender egentligen? För socialtjänsten. För så som de beter sig är ju rent kriminellt. Ja. Och idag hade vi ett expertvittne på telefon också. Ja. En väldigt, väldigt trovärdig och erfaren utredare just i barnmål. Som var förfärad över det här målet vi idag lyssnade på. Hur oprofessionellt det här hade genomförts också. Så det är en socialtjänsten hade mest bara hört barnet när den var hos pappan och pappan var med. Ja. Och det har alla experter sagt, så kan man inte göra. Nej. Sen kom det fram att de har inte tagit med allt utredningsmaterial som talar till nackdel för pappan, som har skyddat pappan. De har skyddat pappan. Det är uppenbart. Det är otroligt. Och det finns ju ett här polisförhöret nu då, efter mamman och pojken hade blivit omhändertagen polis. Mamman fördes till häktet och sonen, det här barnet, fördes direkt till pappan. Och sen då ska då pojken förhöras av polis när pappan är med. Ja, det är förfärligt. Och på så vis tvingar man ju faktiskt barnet att ange sitt pappa i samma rum när han är där. Eller hålla tyst. Alltså det är socialtjänsten i Uppsala och i Stockholm Östermalm, det är åklagaren och det är domstolen i Uppsala som har gynnat den här pappan. Ja. Det är väldigt mycket talar för att det har hänt de här hemska övergreppen mot pojken. Och det var verkligen med övertydlighet idag hur varje enskild läkare och vittne berättar om det här. Ja. Om blåmärken, skador och det har pojkens framförallt. Hur han så spontant och med en sån precision och detalj och rättelse när han pratar med de olika vuxna människorna här. Det skapar en sån trovärdighet, så att hör man det här, då vet man att det här har skett. Kroppsspråk, att han är negativt förändrad och sådana saker, det är alarmerande tecken också. Ja. Och att pojken inte heller vill tillbaka till pappa. Ja. Han hade till och med sagt att han önskar pappans stöd. Yeah. Och det är väldigt starkt. Det är starkt. Ja. Och så han hela tiden klagat över de här vuxna syskonen eller äldre syskonen. Ja. Som då hade några med här i salen, eller kusin där, som fräste åt oss att vi har fel, och när jag ville gå i en saklig diskussion då bara drog hon sig undan. Ja. Det är inget bra intryck. Nej. Och det är rädslostyrt. De där reaktionerna är rädslostyrda. Och jag såg ju också under dagen
hur åklagaren är rädd också. Jag ser hur han tittar på omgivningen och han ser att han har ingenting som backar upp hans åtal. Mm. Så det här är ett korthus som nu bara faller. Ja, vi får verkligen hoppas det. Ja, det får vi verkligen hoppas. Ja, avslutningsvis säga något? Jag får säga så här att under de här åren jag själv har varit utsatt för orättvisa och justitiemord och hjälpt många andra, så får jag säga att denna dag ger mig en sån enorm glädje och en tillförsikt till framtiden att det finns hopp för även vårt svenska rättssystem. Ja. Och idag ska vi fira verkligen. Ja, och en eloge till försvarsadvokaten Nina också, Löfvengren. Hon var en fantastisk. Hon har gjort det jättebra och så där har hon haft tur, den här Anna. Ja. Och Nina gjorde en fantastisk slutplädering tycker jag. Ja. Hon pratade från hjärtat, hon var väldigt tydlig. Precis. Och hon jobbade verkligen med nöden, med upprepning. Ja. Ja. Så hon gjorde ett jättebra jobb. Så. Mm. Verkligen. Tack hörni. Tack så mycket. Tack.